Varsågoda. Tack för det. Och då ska vi säga att vi har alltså Ove och Wenke här ifrån Bolmsö. Ja, var ligger Tandåker någonstans? En liten bit bort. Ja, en liten bit bort, ja. Precis. Det ligger 200 meter härifrån. Nej då, skoj. Ja, just det. Precis. Så att välkomna hit. Ja, och så sjunger vi. Jesus blev född i ett stall utan ära och glans. Han är konung idag. Makten nu blivit hans. Ofta gick Jesus omkring, sjuka helade han. Men han var blivit i dag. Det är nu han hjälper kan. Jesus är stor, Jesus är stor. Han har besegrat det onda. Ja, det är kraft i hans ord. Jesus Kristus är stor. Gav han sitt liv och tog straffet på sig, över vad mörker och grav han banade väg för mig. Jesus är stor, Jesus är stor.